Hej och välkommen till Atea e-box. Jag heter Patrik och idag ska vi kika närmare på Samsung Galaxy S26 Ultra, deras senaste toppmodell i Galaxy-serien. När vi är lite här ser, och jag tror att färgen vi ska ha idag är en kobolt violett. Känns ju som frostat glas. Här har vi 200 megapixels kameran, 6,9 tums skärm och S26 Ultra har ju såklart S-Pen för att göra anteckningar, mindre redigeringar, skriva handskrift till text, USB-C och den har snabbladdning på 75% av batteriet ska kunna laddas på 30 minuter. Den finns i flera färger och i 256, 512 och 1 terabyte. Bara 214 gram väger den också, så den är ganska lätt, men den känns ändå rejäl i handen. Och en unik feature på Samsung S26 Ultra är ju Privacy Display som gör att du har insynsskydd från alla vinklar, och det är en fördel när du pendlar, sitter på fik, så jobbar någon annanstans än på kontoret. Samsung S26 Ultra finns som Enterprise Edition och levereras med Samsung Knox förinstallerat. Och vill du läsa mer om de här funktionerna, kika in på atea.se/e-shop och leta på Samsung S26 Ultra. Det var allt för idag och jag tackar för mig, så hoppas jag att vi ses snart igen.